Hej, det här är Dennis vlogg. Sam, och nu kommer jag spela det här Tiles game. Som det är good game. En till fan. Okej. Den är väl den som är den snabbare. Det är ju konstigt ordet. Men den är ju efter den här kommer vinna. Ja, på det. Yeah! Vann jag? Yes, jag vann! What again? En sista chans. Bara en chans. Tre chans. Tre! En för riktigt sista chans. Nu är det för riktigt sista chans, okej? Ah, yes! Oh, come on, go, TV! What the? No chance to see it. Oh, yeah, then flew that fan. They were up to my four. What the fuck? Did me Google sin? My four got up that fan. Och nu kommer jag spela Alex S. Nej, ja, men den är slut av vloggen. Vill du att min iPad ska krascha? Först måste jag göra Alex S. Som ju Crazy Frog gjorde. Den här gillar jag. Alex S. Vad namn? Du vet. Oj, ja, jag vet inte. Men nu måste jag ladda min iPad. Hej då vloggen! På den nästa vloggen. Eller på en annan video som jag gör.